Du ska ha fest. Skriv en lapp till grannarna för att be om hjälp. Du ska ha fest i helgen. Det fattas stolar, så du skriver en lapp och frågar om någon har några stolar att låna ut. Berätta vad du behöver och när du behöver dem. Berätta när du kan lämna tillbaka dem. Berätta vad de kan få som tack för lånet. Börja och avsluta lappen på ett bra sätt. Börja med: Kära grannar. Berätta vad du behöver och när du behöver dem. Jag ska ha fest på lördag och jag undrar om någon vänlig själ har några stolar att låna ut. Berätta när du kan lämna tillbaka dem. Jag kan komma tillbaka med dem på söndag morgon. Berätta vad de kan få som tack för lånet. Som tack får ni komma och äta lunch hos oss på söndag vid 13.00. Avsluta lappen. Tack på förhand. Vänligen, Frida, lägenhet 13.02.